Vi är igång med turneringen. Mats, hur är läget? Jo, det är mycket bra, gubbar. Det är jättebra. Första dagen givetvis och sitta inne på mitt kontor och titta på, eller på Eurosports kontor och kolla på Andy Murray på ena banan, Daniil Medvedev på den andra banan och Maria Sakkari på den andra banan som precis har vunnit sin match mot Tatiana Maria. Det var en rätt intressant första omgång på damsidan. Har inte Andy Murray det oväntat lätt? Ja, det annars sett var väl lite enklare än vad man hade tänkt sig i och för sig. Men nu går det nog undan här. Men jag tror inte de orkar, de här killarna, mentalt och stå emot Murray. Om det blir jämnt från början så tror jag att Murray har rätt bra chans att gå rätt långt faktiskt. Men det finns ju vissa dagar som man inte hänger med i tempot riktigt, tycker jag fortfarande. Men givetvis blir han blir bättre och bättre ju mer han spelar. Det är helt klart. Även trots åldern. Sett till att Murray har haft problem att gå långt i slams efter comebacken, varför skulle han gå längre nu som du är inne på? Därför att han har spelat mer matcher och tränat mer. Och är mer. Alltså det går inte, du kan inte träna upp dig på 3, 4, 5, 6 månader. Utan du måste vara ute och spela ett par år igen. Och det har jag ju varit med. Så att det tror jag det är bara det dagliga. Vardagen tror jag är till slut har kommit i fattan så att säga. Så att han är med på 100% igen fysiskt och mentalt. Och får han lite matcher så är han ju lika svårslagen nu antagligen som han var nästan var när han var som bäst mot de sämre spelarna. Första spelare åker ur US Open på här sidan 2022. Roberto Bautista Agut. Hur oväntat var det tycker du? Ja, han fick stryk av JJ Wolf va? Ja, 4-4-4. Ja, jag vet inte om det är så. Det är klart att det är oväntat givetvis. Men han har inte rosat marknaden den sista tiden. Bautista Agut. Och det är samma där. JJ Wolf är rätt duktig amerikaner som spelar tufft och servar bra som fasen. Så att, nej, det är nog, visst det är oväntat givetvis. Men man får, han har inte kommit upp sig i den formen som han var för ett par år sedan. Bautista Agut. Och han är, kan ju inte slå bort någon utan du får vara med och spela med han hela tiden. Lite som Murray faktiskt. Och saknar han lite självförtroende Bautista Agut så nej, då är det många som kan vara med och slå han givetvis. Men visst, det är ju en liten skräll får man låta säga. Ja, men 34 år, han spels till rätt slitsam. Alltså, ja, exakt. Ja. Inte oväntat. Om vi ska prata bara, oj där åkte han. Nej, förlåt. Om vi ska prata turneringen i stort. Medvedev är ju favorit, men inte så här superfavorit. Nadal bakom härsidan då alltså. Hur ser du på fältet? Känns det inte väldigt jämnt? Det är väl rätt jämnt tycker jag. Jag tycker väl också att Medvedev är väl lite favorit tycker jag. På grund av att vi vet att han är fysiskt 100% i skick. Att han mentalt givetvis är full av självförtroende. Även fast han kanske inte spelar så bra i Canadian Open och i Cincinnati. Så får man väl låta säga att han är väl den som är mest svårslagen. Och det är svårt att hitta en spelstil som han inte gillar tror jag. Eller svårt att hitta en spelare som faktiskt gillar att spela mot Medvedev. Det är en helt annorlunda spelstil och det blir väldigt fysiskt där ute. Och är lite varmt och som det är idag, fuktigt och så 5-set. Nej, det är inte lätt att slå Medvedev. Så jag tycker han är favorit. Nadal där bakom som andrahandare, ja. Känns det rätt? Vi har ju inte sett någonting av Nadal i princip sen gruset. Det har varit lite withdrawals och någon match hit och dit och åkt ut första rundan i Cincinnati, men egentligen inget kvitto på var han står. Nej, egentligen har man inte det, men man måste ändå titta tillbaka på de Grand Slam-turneringar som han har spelat och att han vann Australien med bara 5 matcher tror jag han fick i Melbourne småturnering innan Australian Open och så vinner han där. Och så givetvis vinner han franska mästerskapen rätt. Ja, lite småenkelt förutom kanske mot Sasha Zverev. Men, och sen Wimbledon också, han menar semifinal, vann 5 matcher. Så att, nej, han har nog fått tillräckligt mycket tennis. Det har ju bara att göra med om han är i hyfsat fysiskt trim när det gäller sina skador. Och speciellt den här magmuskeln som han sträckte sig i under Wimbledon. Av spelarna bakom, om man ska lyfta fram någon. Jag tror ju, jag vet inte om han är mogen att vinna en Grand Slam, men jag är väldigt imponerad av Taylor Fritz. Han har ju tidigare varit en fantastisk ballstriker, men kan även nu vara bra defensivt och haft lite bättre forehand än backhand, men nu är backhanden extremt bra också. Och medan han lär sig försvara, borde han vara väldigt svårslagen. Kanske inte fysiskt över 5 set i en slam,
mot slutet, men rent spelmässigt fram dit? Ja, det är han givetvis. Jag tror att han klarar sig. Ballstriken är ju, han har ju ett fantastiskt bra slag. Riktigt bra serve. Riktigt bra forehand och backhand. Kanske den bästa slagen egentligen på båda sidor som finns. Men fysiskt tror jag han orkar att spela fem set. Men det här att han defensivt, så har jag lite svårt att se att han kommer bli speciellt mycket bättre. Så länge inte han plötsligt börjar röra sig mycket bättre. Men han har väl hyfsad känsla. Men han tillhör det här yngre generationen som inte försvarar sig på samma sätt som Novak och Rafa, eller till och med Medvedev, som försvarar på ett lite mer defensivt sätt och slår ett, två, kanske tre slag för att komma tillbaka in i bollduellen. Jag tycker en sån som Telefritz, han springer ut och blåser på lite för mycket ut i hörnorna, och det är väl någonting som de yngre håller på med lite för mycket, tycker jag, defensivt jämfört med då de som är lite äldre, som en Andy Murray till exempel, också spelar ju med känsla när de måste försvara sig, inte med kraft. Och yngre generationen springer ut i hörnet och försöker nästan slå död på bollen och inte mentalt kanske kan eller orkar försvara sig på samma sätt. Så att nej, det är Taylor Fritz. Visst, han kommer bli bättre och bättre, men han, frågan är om han någonsin kommer upp i den standarden som hans forehand och backhand och serve är. Det tror jag inte han gör faktiskt, på grund av rörelsetemat. Men han kan fortfarande vinna en Grand Slam, helt klart. Vilka vill du lyfta fram bakom de här vi har pratat om? Alcaraz är tredjehandare, sen är det Hopti Kyrgios, Tsitsipas, Sinner, Berrettini, Djordjevic. Vad är någon du känner för lite mer? Alltså, jag tycker Tsitsipas är väl den som är nästan tredje favorit faktiskt. Jag tycker han är svårslagen. Visst, det finns vissa spelare som kanske tycker det är lite enklare att spela mot han på grund av att hans backhand inte är så bra som den egentligen borde vara. Eller till och med kanske inte ens håller rankingen som Tsitsipas håller. Men han visar resultaten då. Svårslagen i bästa fem set och fantastiskt bra attityd alltid, men speciellt nu för tiden. Så att, nej, jag tycker Tsitsipas är näst. Sen tror jag, så det är nog Alcaraz. Jag tycker jag lägger han lite i samma grupp som Nick Kyrgios, så att man vet inte riktigt. Det, spelar han bra och han får utdelning för sig, lite chanstagningarna som han tar och gör ibland vid vissa tillfällen som inte jag tycker han ska spela så riskfyllt, som att slå stoppbollar och försöka blåsa på våren och serva och gå fram på nät. Utan han, taktiskt sett har väl inte han vuxit till sig helt än så länge, men han blir bättre och bättre givetvis. Men när han spelar bra så är han ju fullständigt livsfarlig givetvis. Men jag tycker Medvedev och Tsitsipas är rätt mycket större favorit än vad en sån som kallas Alcaraz faktiskt än så länge. Om vi ska ta en match som börjar snart, vi pratar mycket om den tidigare innan vi säger vår take. Wawrinka som vann här 2016 möter Corentin Moutet som var en lucky loser, men som är ganska svår att slå igenom i bästa av fem. Han fightas bra. Det är en helt jämn match, tycker marknaden. Vad är din take på den matchen? Ja, men det håller jag nog med om. Moutet är ju jättesvårslagen. Otroligt bra känsla. Rör sig fantastiskt bra. Bra spelsinne. Bra inställning. Och saknar väl kanske ett sånt här dödande slag. Men det kan han klara av på grund av att han är vänsterhänt. Och jag vet inte exakt hur banorna spelar. Om det är långsamt eller om det är snabbt. Idag är det snabbt, rätt snabbt, säger många att det är lite snabbare än normalt. Okej. Okay. Plus att det är sidobanorna. Jag tänker mig. Och på grund av att det är så pass varmt så flyger ju bollen genom luften och tog snabbt idag. Så att, nej, jag tror att det är rätt bra förutsättningar för att Wawrinka ska kunna ta den matchen. Om man åker fysiskt. Han har inte spelat speciellt mycket matcher. Det är en helt annan grej att gå in och spela fem set i US Open jämfört med att ligga och träna 4-5 timmar om dagen. Det spelar ingen roll hur länge du gör det, utan spelar du inte mer matcher än han har gjort, så det är klart att det kan komma en viss reaktion efter några timmar där ute. Men jag tror att han är nog, idag är nog Wawrinka bäst på hardcourt, tycker jag. Lättare, ja. Att röra sig, lättare att röra på sig och lite enklare att få ren träff på bollen på grund av att det inte är några felstudsar givetvis. Så att, det ska bli intressant. Man tyckte att Wawrinka borde ha ett par år kvar faktiskt med det. Ja, man tycker det. Man hoppas ju på det. Men jag, alltså, för mig, nu ska jag väl, Wawrinka har varit min favorit sista 10 åren, men jag blir lite, för mig, det är lite mycket trust the process på Instagram efter förlorad match, och så händer inte, alltså
jag vet inte, kan man säga att det är lite mycket snack och lite verkstad sett till vad man vill att han ska ha för resultat. Han har torskat 5 raka matcher, det är mycket wildcards, han kommer in i turneringarna, men jag tycker att hans högsta nivå finns där, men jämnheten är ju inte där. Han träffar månen ena slaget, sen träffar han linjen nästa. Det är liksom svårt att dra en röd linje över hur bra han är. Ja, det är det verkligen. Men jag tror att man måste gå tillbaka och titta på vem var Stan Wawrinka innan han började jobba med Magnus Norman och innan han vann sin första Grand Slam. Det var ju en spelare som kunde spela hur bra som helst vissa dagar. Men så har han de här svackorna och det var det. Och det har mycket att göra med att hans försvarsspel inte är lika bra. Hans rörelseschema är inte lika bra som de här Murray och Novak och Rafa. För det är ändå samma generation. Men får lite självförtroende så givetvis är han livsfarlig. Det är inte någon man vill möta, men det är just det här med tempot i försvarsspelet som han kanske kan få lite problem med mot Corentin-motet. Men nej, det är en intressant match. En av de bästa första omgångarna på här sidan, helt klart. En match till på här sidan jag vill bara fråga dig om. Det är ju Dominic Thiem som vann här för 2 år sedan. Han möter Pablo Carreño Busta som bästa jag har sett honom i Montreal i år. Nu vann han i turneringen så det är ju logiskt han var bra. Men vägen fram dit var liksom en nivå som han inte haft tidigare. Jag tycker inte Thiem heller har, han behöver väl mer matcher. Men det har gått ganska lång tid sen comebacken och det är mycket hårt jobb men lite resultat känner jag. Vad är din take på den matchen? Ja, jag tycker det är ungefär samma som när vi pratar om Stan Wawrinka faktiskt. Att högsta nivån finns ju säkert där givetvis. Men sen om du inte har mer matcher i underbältet och du inte har mer självförtroende vad han egentligen måste ha då på grund av att han inte har vunnit så mycket så är det ju svårt att hålla den nivån i 5 set givetvis. Men det hjälper ju han fruktansvärt mycket att han har vunnit här. Och det kan kännas, kan komma in på banan med en viss lättnad faktiskt. Att men här har jag vunnit här. Jag tror vi fortfarande på. När man har vunnit en Grand Slam måste jag säga så sitter den känslan i säkert 5-6 år att du fortfarande tror att du har chans att vinna. Även fast ingen annan tror på det så har du de förhoppningarna när du går in på banan. Att, men här känner jag igen mig. Här får jag tillbaka självförtroendet direkt. Så, men det är ju den absolut svåraste motståndaren du kan möta. Carreño Busta som är så stadig. Blir inte trött. Bra inställning och han mal väl antagligen ner Dominic Thiem till slut. Men jag tycker inte det är viktigt egentligen. Jag tycker det är viktigt att se Thiems inställning. Och så givetvis hur länge kan han hålla sin högsta nivå nu för tiden. Det är det som är roligt. För att han är fortfarande tillräckligt ung för att han skulle kunna komma tillbaka till toppen helt klart. Bara kort damsidan. Iga Swiatek är favorit. Men är absolut inte någon stor favorit. Utan det är många ombudet. Vi har ju bara 2 spelare som anses ha mer än 10% segerchans. Det är ju Iga Swiatek och Simona Halep. Det känns som att ja, det är ju säkert 15 spelare står under 40 gånger på världsmarknadspriserna. Vad är din take på damsidan? Nej, men jag tycker ändå man måste låta henne få vara favorit faktiskt. På grund av att hon är ju för det första mycket bättre på hardcourt. Och antagligen så för tillfället så är hon antagligen mycket bättre i Grand Slam-turneringar där det betyder riktigt mycket mer. Speciellt om man har tappat lite självförtroende och så går du in i en Grand Slam. Och jag vet inte, jag tyckte själv det var inte så viktigt egentligen hur det gick i tävlingarna innan. Utan fick du lite matcher och det är nu givetvis efter att du har vunnit ett par Grand Slam. Då tycker man att de små turneringarna inte är speciellt viktiga. Men det är klart du behöver lite matcher och sånt. Problemet med Swiatek är ju egentligen att omklädningsrummet nu givetvis också tycker att men nu finns det chans att slå Iga. Nu får han antagligen lite misstag från henne. Och hon har varit ute och pratat rätt mycket om att tennisbollarna är ju annorlunda för damer jämfört med herrarna. Herrarnas tennisboll är mycket tyngre och går långsammare genom luften. Och damernas tennisboll är lättare, hårdare, svårare att få spin på tydligen. Men givetvis så blir det lite snabbare då. Hon lyckas få till sin. Men vänta, bara har de olika bollar? Ja, det har de alltid haft i US Open. Det är den enda Grand Slam-turneringen där damerna spelar med en lättare boll. Och jag tror det har mycket aldrig att göra hört. Med helt sjukt alltså. Ja, det har nog mycket att göra med att här i USA eller US Open så sitter publiken och kollar på hastighetsmätaren, servmätaren rätt mycket och de lever ju med när det gäller video, den stora videoskärmen och de visar
där de visar publiken hela tiden och de spelar musik, och det är ju liksom en helt annan atmosfär, och omständigheterna är helt annorlunda jämfört med de andra. Och då har de alltså försökt att göra så att damtennisen spelas på inte samma nivå som herrarna på grund av rörelseschemat givetvis, men just det här med bollträffen, att bollen går lika fort genom luften, och det har de alltid haft, det är ingen annan grand slam som har. Och jag vet inte om det, om du kollar på under de här 2 veckorna nu, alla som sitter och lyssnar, så kolla på servmätaren, så får ni se att damerna servar nästan lika hårt som killarna. Och det har ju någonting att göra med då att bollen kanske går 10-15-20% snabbare genom luften. Vad tycker du om det? Jag vet faktiskt inte. Jag tycker det är ju egentligen lite ointressant och lite konstigt så. Men jag tror att det är att man försöker få att damerna, att det ska skiljas lite. Att det går nästan snabbare när de spelar än när herrarna spelar. Bara för att man ska... inte för att det ska se bra ut för damerna, men att det ska bli annorlunda tennis. De är lite snabbare, kanske den här andra, de slår lite flackare och slår lite hårdare. Och vissa damer slår ju hårdare än vad killarna gör, givetvis, eller bollen går i alla fall fortare genom luften. Sen har de inte samma utveckling när det gäller topspin och kickspin på serven och så vidare. Men när det gäller att slå flacka, hårda, raka slag utan spin, så slår de med minst lika hårt. Och det är väl därför också kanske som de givetvis har lite mer unforced errors än vad killarna har i vanliga fall. Det har väl mycket att göra med det. Men jag vet inte, jag tycker det är lite konstigt. Det blir lite problem när mixtävlingen sätts igång. Ja, vilka bollar spelar man då? Jag tror att de spelar med dambollarna faktiskt. Och jag tror det började med att det var i mixt. Där de bestämde sig för att nej, men här ska vi göra bollarna lite snabbare. Så att tjejerna eller damerna får lite mer hjälp. Och jag tror det var därför de började med det. Sen så har de gått till det både damdubbel och damsingel. Men nej, det är ju det svåraste är på träningsbanan. När det ligger 5 banor precis jämte varandra. Och det är bollar som flyger fram och tillbaka. Du måste ha en jävus koll på vilka bollar som rullar in på din bana. Och inte ta upp fel. I vanliga fall så tror jag de har en US Open-logga som är röd på dambollen. Jag tror att det är Wilson-bollar, det är det väl alltid här i US Open. Och herrarna har en Wilson-boll som är lite tyngre. Regular duty kallas de för, de dambollarna. Och de andra kallas för extra duty. Så att extra duty är gjorda för hardcourt. Och regular duty är väl mer gjorda för en grusbana egentligen. Och det är väl det som Iga Swiatek har klagat lite på. Att vi spelar inte ens med en hardcourt tennisboll, utan vi spelar med en annan boll som man egentligen inte ska använda på hardcourt. Så nej, det är konstigt att de går ut med ett sånt uttalande innan tävlingen, får man lov att säga. Och det kanske visar på att hon kanske saknar lite självförtroende möjligtvis. Jaha, vi ska släppa det strax, Mats. Vad händer nu då? Hur ser resten av dagen ut? Det är ju förmiddag hos dig, eller förmiddag, men det är ju strax efter lunch. Ja, det är precis efter lunch, så att jag kommer sitta här inne på Eurosports kontor. Där vi har jag och Barbara Chet och Alex Correccia som är här också, spanjoren. Och det är här vi sitter och tittar på 4 olika tv-skärmar. Så vi har 4 banor igång. Och sen ska jag och Barbara Chet, vi ska in på centerkorten, är det meningen. Och intervjua Daniil Medvedev på banan. Om han nu vinner. Nu är han uppe 6-2, 4-3 och break. Och igen, han är så fruktansvärt svårslagen. Så att det är nog många som ger upp efter ett tag mot Daniil Medvedev. Han har kommit så pass långt när det gäller den sidan av sin tennis. Så att de börjar nog se han som, nej men det går inte att slå han. Alltså, jag orkar inte längre, jag klarar inte av det. Jag kan få men för, inte för livet, men träningsverk och skador och sånt om jag fortsätter att slita på. Så då börjar de chansa lite och då har du ingen chans att slå Medvedev. Så att, det är vår nästa grej, det är att intervjua Mr. Medvedev. Och det är fantastiskt roligt. Han är otroligt trevlig, rolig, bra humor och lugn och avslappnad. Du, en fråga i chatten här. Såg du Rebecca Petterssons match? Det har jag inte, nej. Då satt jag på bussen från Manhattan ut på Queens. Så att, okay. Vad hände? Jag ska kolla nu, jag fick frågan i chatten bara. Okej, okay. Jag har inte hunnit det. Ska se här, hon torskade med 4-3. Oj då, okej. Okay. Åh, nej, det är ju svårare än vad man tror egentligen det här. Rebecca har ju hållit på och slitit rätt länge nu. Och visst, det finns det möjlighet att hennes bästa tennis fortfarande är framför henne. Men det blir tuffare och tuffare. Konkurrensen är otroligt tuff.
på damsidan och på här sidan givetvis också. Men damsidan är nästan ännu tuffare, för där är det väldigt få spelare som inte orkar spela en lång tresättare. Medan på här sidan så finns det nog mer spelare som kan ta slut fysiskt på grund av att det är fem set. Och speciellt om du får en 2-3 matcher i rad där du är ute på banan mellan 3 och 5 timmar. Det händer ju inte på damsidan. Men på grund av det så är det ju fler damer som är farliga, så att säga. Så bredden på damturneringen är nästan bredare än vad den är på här sidan nu till, tycker jag. Du, hur ser övriga veckan ut? När kör vi med dig bäst? Är det många som undrar i chatten här? Är det bäst förmiddag? Alltså vår typ egentligen innan matcherna nog... börjar, eller? Ja, egentligen är det det. Imorgon ska jag på en grillfest. En musikstudio på morgonen. Jag ska åka och intervjua en jazztrummis. Så vi kommer göra rätt många reportage i New York City på grund av att Eurosport är ju nu del av Warner Brothers Media. Så att många filmer som Gangs in New York till exempel, eller Whiplash är ju en musikfilm, och det är den som vi ska försöka återleva imorgon här, och ska intervjua den här trummisen. Så att imorgon kan det bli problem innan matcherna börjar. Jag är inte säker på det, men annars i framtiden så kommer det bli bäst att göra det innan matcherna börjar, ett par timmar innan, kanske klockan typ 8:30-9:00 i New York. Mats, vi spelbara för dig hela dagen när du kan imorgon, så att det är bara att hojta i god tid, så ska vi försöka annonsera för folk att du är redo. Ja, okej. Men vi kan höra lite senare. Jag hör av mig lite senare ikväll kanske, men eller så när jag går och lägger mig ikväll, så kan jag lägga ut ett meddelande till er när jag kan imorgon på morgonen, och sen framförallt på onsdag morgon när vi börjar bli vanligt igen. Underbart. Folk tackar så mycket i chatten för din insats. En sista fråga, är det varmt? Hur varmt är det där? Det är fruktansvärt varmt idag. Det ska bli 86 grader Fahrenheit, vilket jag inte är säker på, men det är nog 26-27 grader. Men det är ju en sån enorm fuktighet. Det är ju fuktigheten som är det största problemet här i US Open, helt klart, inte värmen. Mats, som svensk måste du stötta Anders Celsius när det kommer till grader. Fahrenheit för jänkarna håller på mig själv. Vi stöttar Celsius med grader. Ja, det borde man göra faktiskt. Det borde man göra. Men de, nej, jänkarna, de kommer inte byta det systemet. Och inte kommer de att gå till metersystemet. Nej, de kör fot istället. De kör fot och inches och Fahrenheit och pounds. Det kommer de att göra resten av deras tid. Fot är det de och ett land till som kör, tror jag. Men skit i det nu. Tack så mycket för dem, Mats. Vi håller connection. Vi hörs då. Ja, säger vi. Toppen. Hej, gubbar. Hej, hej. Jag fick ju den frågan på ett quiz nyligen. Det är ju USA och typ så här Burkina Faso som kör fot officiellt. Alltså något extremt otypiskt land. Två länder i världen. Vad tusan kör de i... Vad kör de i England då? Nej, de kör... alltså de kör ju... mile längre, men de kör ju meters och deras mile liksom. Ja, de kör inte in. Nej, precis. Just meter. Men vikt kör de ju stones där i England. Det där är stone. De håller på med trams i alla fall. Men alltså, Anders Celsius var ändå överlägsen där. Han hittade liksom, han tog fryspunkten och så kokpunkten och så delade det med 100 jämna delar. Det måste vara det mest logiska. Men kanske finns någon logik bakom Fahrenheit också, vad fan vet jag. Ja, precis. Nej, den är ju precis Fahrenheit. Vad är nollan i Fahrenheit då? Vad fan är det där liksom? Vad har det med saken att göra? Nollan i Fahrenheit? Jag menar med nollan? Jaha, nej, exakt. Vad gör den liksom? Jag vet inte, jag har inte forskat i det. Nej, det är Kelvin som är minus 372. Nolse kör, varför pratar inte alla det svenska? Det var väl inte riktigt samma sak, Nolse, som vi pratade om, utan... eftersom hela världen har namnat ett system och ett eller två länder kör en annan grej. Det är väl det, ja, men framförallt är det de här systemen, alltså metersystemet, alla räknar ju med det. Alltså det finns ju massor med matematiska formler och det finns ju, man håller inte på, det är ju inte, man blandar inte in inches i det liksom. Okej, okay, intressant här nu. Den absoluta fryspunkten kör jänkarna. Då minus 273... 273,5. Nej, det gör de inte. Det är Kelvin som är. Kelvin är ju en noll. Noll är ju absoluta fryspunkten. Det är ju räkningssystemet. Men 100 Fahrenheit är kroppstemperaturen. Det vill säga då 37-ish.
Ja, nej, det är ju kanske en Nej, vad sa du? sidospion vi Nej, vad... tar. Aha! Oh, fan, det är där så de jobbar, ja. Helt meningslöst. Den är riktigt sjuk här. 100 kroppstemperatur, temperaturen. Ja, Det ja. är någonting vi, det är faktiskt en intressant stream vi kan köra, lite fysik. Isaac Newton-streamen eller något liknande. Ja. Anders Celsius, ja. Ja, det är inte fel alltså. Jag fick, Nej. nu får vi ta och köra lite skryt-streamen här. Jag fick femma i fysik här på universitetet, under den korta tiden jag var på universitetet. Åh, Ruggigt snyggt. vass. Ruggigt vass på fysiken. Kommer inte ihåg någonting såklart. Ja, ska vi Ja, säga men... någonting om matcherna som pågår? Tommy Paul, jättedålig. Alltså Men han har ändå en jättedålig. liten chans där. Vinna 6-4 så vinner du, Ja, ja. Nej, det räcker väl inte. eller? Var det inte minus... Var det minus 7,5 eller? 7,5 var det. Åh fan. Ja, han måste vinna 6-3 då. Ja, men det gör han inte för han är så dålig. Vi ser nu. Wawrinka mot Thebe precis, sen slå på den. Ja. Ja, just det. Man måste dubbelbreak också. Då är det kallt. Ja, exakt så. Ja, exakt. Dubbelbreak, ja, men han får en gratis, kan få en gratis på sista. Men ja, det är så långt, det ser segt ut. Djurgården leder med 2-0 tidigt här mot Elfsborg också. Viktig 3 poängare i jakten mot SM-guld. Ja. Gott, men då kanske det blir klockan 3 då som är standardtiden. Ja, vi får se vad det blir. Ja, vi får se, han skulle skriva sen ikväll sa han. Gott. Alltid lika trevligt att ha honom med. Och Ja, det är det ju. Så vad är någon det. som skrev där, det var enda gången jag är tyst i mer än 3 sekunder på en stream. Stämmer, stämmer. Det är när Mats snackar. Mats var lite kortare idag i sina svar, tycker jag. Man fick vara mer aktiv som frågeställare. Ja, han kanske var i miljön där, att han, det hände mycket där Ja, på han är nära kontoret. Barbara Schett. Det är härligt. Ja, vi snackade lite gött, det missade jag på streamen. Vi snackade lite gött med Barbara Schett innan här liksom. David och hon ska ju faktiskt ut och dansa där i New York nästa år, sa Nästa år, hon. exakt. Det är helt spikat redan. Så att, ja. Nej, riktigt nice. Så Ja. vi säger så och sen så ses vi och hörs imorgon. Så lycka till med alla lirar. Ja, vi håller connection. Simma lugnt. Tack för idag. Ha det fint. Hej, hej. Tja.